Jag har spelat på ganska många banor, men vad är egentligen den stora skillnaden? 3 skillnader. Och det är konstgräset, belysning och så är det glas. Mitt namn är Erik Andersson, VD på Padel Total. Och idag är jag med mig ambassadörerna Kalle Knutsson och Andreas Johansson. Så det är ändå rätt bra. Kan vi jobba på? Vi är rätt. Känns bra. Ja, tror jag. En nylagd konstgräs, det är väl innan det är egentligen perfekta egenskaper så vill vi som tillverkare eller installatörer ha 3 veckor innan konstgräset har satt sig ordentligt. Och det vi egentligen behöver det är att sanden ska komma ner och sätta sig. Fibrerna är så pass täta. Så vi får inte ner sanden i mattan. Utan för att få ner sanden i mattan kan man egentligen säga att då krävs det spel. Och det blir att fibrerna rör på sig och det ser man bara här att rör jag bara lite på fibrerna så ser man att det sjunker sanden ner efterhand. Och det är väl egentligen det bästa att när vi installerar banan så är det en viss mängd sand och sen är det upp till kunden att återfylla. Och det är egentligen under de närmsta 3 veckorna så får man 3, 4, 5 tillfällen att fylla på med sand beroende på hur mycket det spelas efter vi har åkt. Hur många olika typer av matta eller konstgräs pratar vi? 2 olika. Krullgräsfiber som vi har i detta fallet och krullgräsfiber det är väl egentligen att fibrerna ligger på detta viset. Kapslar in sanden så att det inte flyttar sig så mycket. Och sen är det raka fibret där du har ett rakt stående fiber som är det traditionella konstgräset. Varför det har blivit populärt med krullgräsfiber det är ju för att World Padel Tour spelar på det också. Och att det kräver mindre underhåll och mindre skötsel. Speciellt inomhus och när vi pratar inomhus så blir det att är det mycket sand uppe i ytan så blir det att flyttar sanden sig ut mot gallret, ut mot glaset och fram mot spelnätet. Och sen även att det dammar i hallen. Så det är ju en negativ egenskap att det blir mycket underhåll, mycket skötsel, mycket jobb och det vill man ju undvika. Så det som har kommit är ju egentligen krullgräsfibret istället för det raka fibret som var från början. Är det mycket skillnad i mängden sand mellan mondo och vanliga raka gräset? Ja, mängden sand är ju på det raka gräset kan man säga att där fyller vi på en total spelplan 200 kvadratmeter fyller vi 3 ton sand. Och på mondo så ligger vi på 1800, 2 ton ungefär. Sanden är egentligen till som funktion för att skydda konstgräsfibret. För har du ett konstgräsfiber som är konstruerat på det viset och du inte stöter upp det med sand och sist när det är så pass mycket spel som det är nu i hallarna 10-12 timmar på vissa banor på vissa ställen så blir det att konstgräset viker sig. Det lägger sig ner och då blir egenskapen istället för att ha fibret, änden på fibret som står upp och stoppar upp bollen ligger ner så blir det jäkligt snabbt. Ja, precis. Och flackt spel. Det är då bollarna börjar kasa lite mer i banan. Du kan tänka dig att du har ett plastfiber som ligger ner. Änden på strået gör att det blir friktion och stoppar upp. Men långsidan på strået är då egentligen bara plast som ligger upp och där är ingen ände på det som stoppar bollen eller energin i bollen när han kommer. Kasar, låg studs och snabbt. Helt rätt. Vi sätter ju enormt mycket banor nu. Vad är splitten mellan krullgräset och det raka gräset? Jag skulle nog säga 90-10 till förmån för krullgräs. Och det är mycket för att man vill ha... Det är så mycket alltså? Ja. Och det är för att du vill ha alltså minimalt underhåll, minimalt skötsel utan har man mycket spel så givetvis så vill man inte att man ska sätta av tid för städ och underhåll utan det är den fördelningen. Så krullgräs definitivt. Utomhus lite annorlunda. Men man kan väl egentligen säga att utomhus är det så att där har du fukten i luften som binder sanden så att det ligger på plats. Och sen även fukten i luften gör att du inte har problem med att det dammar utomhus som det gör inomhus. Så därför är det lite mer annorlunda utomhus. Min bara erfarenhet eller vad jag tänker som spelare det är ju att några gånger när jag har spelat utomhus i Sverige så har det känts som att det har gått att spela även ifall det är kanske lite fuktigt eller ifall det har varit lite regn när där är sand i banan. Stämmer. Oftast konstruerar vi banan lite annorlunda som man gör i Spanien också. Det är också för att de yttre omständigheterna är annorlunda i Sverige än vad det är i Spanien. Här betyder mycket mer nederbörd än vad det har i Spanien också. Och det har vi gjort så att under konstgräset så blir det oftast att vi lägger en dränerande asfalt. Och en dränerande asfalt så har det dräneringsegenskapen att den släpper igenom nederbörden. Men i Spanien så har den gjuten platta.
Och gjutenplatta är egentligen betongplatta under och den dränerar inte alls. Men sen blir det också att har du mycket sand i en matta så binder den fukten också. Ja, och pratar man kanske i Spanien där man oftast pratar konstgräs som detta konstgräs har 13 mm strålängd. Men i många fall i Spanien så är det betydligt mycket mer nedslitet konstgräs som är där och spelar. Kanske du är på 5-6 mm. Det känner jag igen. Mindre nederbörd också. Man är väl bortskämd i Sverige med bra anläggningar och bra banor. Ja, jag tänkte säga på det kan väl du intyga också? Definitivt. För de mattorna där det är något konstgräs kvar så är det ja, liksom. Man är nere i backingen helt. Det är helt slut helt enkelt. Och då är det bara backingen kvar, ingenting kvar i fibert. Ja. De ekonomiska förutsättningarna tar lika mycket betalt i Spanien som i Sverige. Det är inte riktigt densamma per speltimme. Fråga till dig, Kalle. Vad spelar du helst på? Blått eller grönt? Jag har lite förkärlek till denna mattan som vi står på här. Jag gillar blått. Och hallar som faktiskt, som jag tycker är riktigt snygga, det är de som har fått ihop det med lite den här mörka, gråsvarta mattan utanför banorna. Och så tycker jag det gifter sig snyggt med det blåa. Men spontant så har jag spelat på de flesta olika färgerna och allting har funkat än så länge. Rosa, rött, svart. Ja, precis. Det funkar bra. Det är en större kontrast, gul boll mot blå matta. Så sant. Det kan hjälpa till med hur man ser bollen också. Men jag tycker, om vi bara pratar om vad som är snyggt. Grönt och blått för mig är väl samma, men jag tror vi hamnar på de två och ingen annan färg. Nej, men jag håller med. Nej, konstgräset i sig annars, utan underhåll och skötsel som allt annat. Utan man måste landa i... Det ska skötas, borstas, se till så att det underhålls. Får man maximal livslängd på det också. Och maximal spelupplevelse. Det är också en säkerhetsaspekt. När det kommer till underhållet och har sanden jämnt fördelad och så att det inte helt plötsligt det biter i mattan ibland och sen ibland så kasar det. Ja, har du en stor nackdel med de konstgräs där du har rakt strå, där du har mer sand. Då blir det ofta så också att... Pressar det utåt? Ja, man pressar det utåt, fram mot nätet, ut mot gallret och bak mot glaset. Men sen blir det också det i takt med egentligen som strået slits. Så att du har en konstant mängd sand, men i takt med att strået slits så blir det kortare och kortare, det blir mer och mer sand. Och då är slutet, eller vad ska man säga, konstgräsets livslängd, slutet på livslängden, då får man egentligen ta bort sand istället. Så att man tar bort sand, för annars blir det att allting ligger på. Ja, precis. Och det blir bara en jävla massa sand. Det här som alla spelare har lite hatkärlek till. Kärlek när det är hos motståndarna, men hat när det är på ens egen sida. Vad är det att säga om galler? Galler, där är ju reglementet på hur det ska se ut och vilken maska det ska vara och vilket håll maskerna ska ligga. Alltså vilket galler som ska utåt mot spelplan och vilket som ska vara ytterligt. Ja, okej. Så de tvärgående ska ligga innerst? Precis, mot spelplan. Och Då har vi lärt oss någonting nytt. Ja, den hade jag inte stått på. Nej. Jag har inte stannat upp och kollat och tänkt på det faktiskt. Hade de legat på andra hållet så hade det blivit svår studs. Ja. Man kan tänka sig en boll som kommer från det hållet och sen att du har den som ligger ytterst. Då blir det att den stoppar och då kan den studsa framåt istället. Jag fattar. Men det är ju en självklarhet egentligen. Annars är det bara att stabila banor, krogkonstruktion så att det håller. Och man kan väl egentligen säga bara att banorna utsätts för mycket påfrestningar och en av detta är det när spelare blir förbannade och drar foten i gallret. Vilket är no tycker jag, men samtidigt så ska det hålla. Vi har valt att göra en stabil konstruktion här. En stor, stabil, kraftig stålprofil. Just att man går oftast in med kroppen. Och då ska det hålla att det går in med kroppen också. Så den ska vara bitig, om man kan säga som så. Lite äldre banor kanske så kändes det som att det var förut nästan lite tunnare såna här galler. Och det är många av de äldre klubbarna där man känner att oj, shit vad det... Buktar ut. Ja, dels det. Och sen även den som håller, för den stadgar ju upp nätet så att säga, den är profilen. Ja. Och går du ner i dimension på den profilen så givetvis så blir det så att den är inte lika hållbar som en kraftigare profil i sig. Och det är ju oftast aspekter på så när man inte tänker på när man köper banor, utan det är ju bara liksom att okej, det är en bana, sen tänker man inte mer på det. Utan
Men ja, absolut. Och i slutändan så är det så att man tycker en bana som egentligen den ska ju stå 20 år. Minst. Utan att du ska behöva göra någonting om man säger på stålet. Utan problem. Både ute och inne. Denna delen, det är ju inte galler på alla konstruktioner eller alla bantyper. Nej. Det är ju glas hela vägen upp. Ja. Samma panel. Båda är godkända idag. Båda konstruktioner. World Padel Tour Choice är ju... World Padel Tour Choice är den och egentligen där det kom fram. Och från början så var inte den lösningen godkänd där det hade glas hela vägen upp. Mm-hmm. Men sen ändrade de i reglementet så nu är det godkänt både och. Så att du har 2 meters glas eller samtliga glas på hela banan som är 3 meter höga. Som hallägare och om man vill prata reservdelar och jag förstår på World Padel Tour, de åker ju runt på olika ställen. Istället för att ha 2 olika sorters glas med sig till varje helg de åker så bör de bara en sorts glas. Ja. Det är ju samma glas överallt och likadant med hallägare. Okej, ska man investera i ett extra glas och du kör samtliga glas 3 meters höjd, är det bara en sorts glas du behöver. I detta fallet så behöver man ju 2 stycken sorters glas. Har det hänt att ett glas i sidoväggen har gått någon gång? För jag har nog bara sett inte mig veterligen. Och kikar vi på glasen här så kan man egentligen säga som så att den här banan är hyfsat nyinstallerad. Och när vi sätter banorna så sätter vi glasen alltid med ett visst avstånd mellan glasen. Och det som är viktigt här det är ju egentligen att när man väl har lämnat och sen när det spelas så x antal 100 gånger man har sprungit in i glasen och allting rör sig och eventuellt så släpper skruvarna. Att de lossnar, då kan glasen förskjuta sig och sätta sig. Och det är egentligen då man kan ha en risk med att glasen går sönder. Det är först då de går sönder, inte att jag springer in eller att jag kommer med Det går liksom inte att springa igenom glaset. Då får du ta i. Ja, testa. Andreas, snälla. Den vill man inte testa om det skulle lyckas. Det kommer aldrig hända. Det kommer aldrig hända att du går rakt igenom ett glas. Utan då är det i så fall, går du igenom ett glas så är det på grund av att glaset har satt sig antingen uppe i att skruvarna har släppt och att kanterna ligger mot varandra uppe eller nere. Men det vi gör vid installationstillfället är att vi sätter silikon, en liten bit silikon i botten och en liten bit silikon i toppen. Och det är för att du inte ska få det här att de sätter sig. Att de ligger an mot varandra kropp. Så har vi satt bara en liten sträng silikon. Det man däremot kan säga är att det är större risk att glasen sätter sig på en panoramabana. Istället för att här har jag en stolpe som håller glasen så är det att då har jag ett bläck på utsidan som håller glasen. Och det bläcket, polykarbonat eller metall eller vad det nu än är, det har inte samma hållbarhet i ett bläck som sitter mellan 2 eller infästen på det viset som du har som på en stolpe. Och sen ska man också säga det att jag kan i alla fall, vet jag att det är en panoramabana, då kan jag gå in tufft i glaset på kortsidan som spelare. För jag vet att det sviktar. Men går rakt på den där den stolpen står med kroppen så känns det. Ja, du menar okej. Alltså, jag fattar. Här blir det rätt stumt. Men hade detta varit en panoramabana då hade han sviktat och gett efter. Ja. Och jag som spelare kan gå in betydligt mycket tuffare i en konstruktion där jag inte har en stolpe. Nu vet jag faktiskt inte ifall ni har den produkten i Padel Total för den har nog inte riktigt gjort sig i Sverige. Men det är ju X-banorna, eller de gamla banorna som man bara gjorde i cement helt enkelt. Jag har ju haft äran att tävla på lite sådana goda banor. Men då blir det ju en nivå till. Liksom. Då är det stopp. Man kommer löpande några gånger så. Ni har inte installerat några betongbanor än? Inte än. Nej. Det finns en början eller en premiär för alltid. Kanske någon som verkligen vill ha en historisk bana. Ja. Tjockleken? Tjocklek 10 eller 12 millimeter. Man kan väl egentligen säga att enkelt förklarat så en stolpbana, om den inte är mobil som denna banan är, så går vi alltid på 10 millimeter. Vi brukar sätta 12 millimeters glas utomhus också, just att det är mer rörelse och naturen påverkar. Att det blåser och allting rör sig på annat vis. Och då kör vi i stort sett alltid 12 mm glas ute. Panoramabana, 12 mm glas också på grund av att det är mer rörelse. Detta är mobilbana då vi kör 12 mm glas här också. Det blir lite stummare
själva glaset i sig på de extra 2 millimeterna. Även om inte 2 millimeter mycket så är det ändå 2 millimeter. Jag vet inte om man kontrar med, märker ni någon skillnad? Ni vet inte vilken tjocklek på glas det är, men ni kanske märker att det är olika förutsättningar på glasen. En bana som kanske kan vara identisk mot en bana som bara ligger på en annan plats kan te sig helt annorlunda. Sådana parametrar som temperatur, sol, inte sol, vind, luftfuktighet, Absolut. Det spelar höjd över havet. Ja, det är också. Många yttre parametrar spelar roll. Man vet i vissa hallar det har varit väldigt luftfuktighet på sommaren, augusti och så vidare. Då blir det nästan så att det är imma på glasen. Och då blir det därefter också att bollen bara dör eller bara kasar när den träffar nästan. Så det studsar inte ut alls. Så det är inte så enkelt så att man kan säga att snabba glas, då är det tjocka glas och så en viss typ av inspänning? Nej, utan det är andra omständigheter också. Till viss del är det tjockare glas och infästningen också. Så att de har mer skjuts i detta glaset som är 12 mm och stolpe. Det är det, men det är inte hela förklaringen. Belysning. Jag tänkte precis börja kolla upp där uppe. Ett kärt ämne. Vad är det för någonting vi har på denna banan? Detta är stolpbelysning. Enkelt förklarat kan man egentligen säga att här har vi egentligen tagit en utebana och satt in. Och det var egentligen så alla banor såg ut som kom till Sverige i början. Det var att man hade 4 fasta punkter och det är egentligen därifrån man skjuter ljuset. Fördelar och nackdelar är ju att detta är en snabbare installation, en enklare installation och därmed billigare installation. För här skjuter vi egentligen ljuset från 4 punkter. Och det blir ju naturligt att där vi skjuter ljuset där får du mer ljus. Sen blir det mindre ljus i hörnen och fram vid nätet. Idag förespråkar jag takhängd belysning där du har armaturen spridda längs med hela banan. För det blir ett jämnare ljus, mindre skuggor och mindre bländning också. Så spelupplevelsen för de som spelar, jag tycker den blir överlägsen. Och sen blir det en konkurrensfördel också. Det är många gamla hallar som har stolpbelysning. Då går det över mer och mer till takhängt? Inomhus, absolut. Det gör det. Det blir en bättre spelupplevelse, det blir det. Sen är det en ekonomifråga i det som allt annat också givetvis. Att var vill man dra gränsen och hur mycket pengar man vill lägga. Men det är inga astronomiska siffror och tittar man långsiktigt, om vi pratar om hållbarhet på en bana så... Ja. Jag får ju ändra min smashtaktik för jag är ju 90% på att slå den via bakväggen och så på belysningsstolpen. Då är det ju slut, men det funkar inte längre. Då är det helt kört. Bra konstgräs, du ska ha bra belysning, du ska ha bra glas, du ska ha bra takhöjd och rätt akustik. Har man de 5 bitarna egentligen i en hall, då får man bra spelupplevelse. Och bra akustik och bra takhöjd är mycket värt. Tillsammans med några andra egenskaper som vill vara. Den tycker jag är lite bortglömd faktiskt när man gör sina investeringar i ljudet. Om vi pratar om spelupplevelse. Det kommer bli viktigare. Det kommer bli en konkurrensfördel där du har bra akustik. Där man tänker till före och ser till att det är bra egenskaper just med ljudet. För en annan som kanske spelar en timme, 1,5, men jag tänker på er som tränar eller står i en hall. Många timmar, det måste vara skitjobbigt. Ja, det är nästan tinnitus-känslan när man kommer efter en lång dag i hallen. Ja, det är dunk. Och det tror jag definitivt kommer vara något sådant som man kommer att fokusera mer på. För ska man tillbringa mycket tid i en hall så då krävs det också för att det är på plats. Det har varit mycket prat om underlag, galler, glas, belysning om vi är inomhus och så. Men i slutändan vill jag ändå slå ett slag för att det är servicen som kommer att avgöra för om det skulle bli problem med installationer, leveranstid och allt sånt här. Så är det det som kommer att göra skillnaden för upplevelsen och för att affären går smidigt. Den är min.